har samlats här ikväll för att hylla en hjälte. Inte en stor hjälte utan en liten. Det är ju så att var tid har sina hjältar och alla ser inte ut som Napoleon eller Karl XII eller Martin Dahlin. Nej då, de flesta hjältar de går omkring i vardagslivet utan att göra det minsta väsen av sig. De blir inte intervjuade i tidningarna och de får inte vara med hos Ingvar Oldsberg i tv. Vi ska nu förflytta oss till 40-talet, då kriget stod och bankade på vår dörr. Inte minst här nere hos oss vid Öresund med Danmark på andra sidan. På den tiden kunde man se en liten oansenlig man som gick omkring på Helsingborgs gator. Han besvärade inte någon och själv besvärade han inte heller av någon. Och om någon frågade honom vad han hette, ja då skulle han svara hur enkelt som helst. Jag heter Bo. Och nu, mina damer och herrar, välkomna till Helsingborg. Den ödesdigra våren 1940. Där som söndens blåa böljar rullar in mot Skånes strand. I en trakt så sabla grann, som man knappt trodde det sann. Gick en liten, liten dräng omkring bland blader och bland blom. Och hans namn var Fabian Bo. Fabian gick och sprittade bak sin blod. Håll en grej, när en grej går bak och slog. Det var Bo, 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 som i egen hög person. Med en framgång, hack och prinsbo. Kammen! Det där han kände på sin faders lilla gård. Vartar grisar klippt och får. Sommar, vinter, höst och vår. Han var flitig där han jobbade på åker och på en. Ja, han var en duktig dräng. Men en dag kom en kunglig konvoj ut att han skulle i byen draga ut. Fabian Bom, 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 han gav inte någon pardon. Han drog ut med en byssa och kanon. Han blev klädd i kronans kläder. Han fick byxor med revär. Och en dag fick han gevär som en riktig militär. Och furiren sa, nu ska jag på ett litet jädra kick. Lära dig att skjuta prick. Om han ladda och sikta båda han. Och så sköt han så resa bara tang. Det var bom, bom, bom. Skrek furiren i kastrat. Hon kan aldrig någonsin bli soldat. Men när lördagskvällen randades, ja då kom bom i form. Sprätte runt i Helsingborg, ut i kronans uniform. Stadens flickor föll som äpple och de suckade och sa, en sån jädran stilig har. Bom han vinkade åt en liten tös, så att hon ut i hela kroppen rös. Då sa bom, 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 ja vad var det väl jag sa. Jag fick träff med den jag ville ha. Då sa bom, mustasch, bara en enda. Titta på mig, Svea.
Har jag en mustasch? Nej du, jag har två som är riktig kar. En riktig kar ska ha två prickar. Och då har jag, så är jag också en riktig kar. Ja. Hur Svea, kan man få en balja java? Boom! Det är för minskade olycka. Kan du aldrig ta något på allvar? Men kära lilla Svea, hur ska man kunna ta sån där liten fjönt på allvar? Åh ja! Han har i alla fall gått in i Danmark. Ja, vem har inte gått in i Danmark? Jag har gjort massvis med gånger. Jag har inte direkt gått. En normal människa turar ju. Tack vare de här prickarna jag bär blev jag världens militär. Alla män med stor courage klär sig i mustasch. Krig och sabotage kräver kamouflage. Prickarna de ger mig gras. Alla män med stort courage klär sig i mustasch. Stalin i Hitler, Montgomery Erbflynn, Chaplin, Poppe. Visst är en mustasch rätt lyn. Är man lite knäpp så täcker man sin läpp med ett litet emballage. Alla män med stort courage klär sig i mustasch. Du är väldigt grann, påminner ibland om min egen käre man. Han har också stort courage, likadan mustasch. Fast det är grant, ståtligt militant, är mustascher bara fjant. Pussa män som har mustasch kräver stort courage. Winston Churchill, De Gaulle och Gregory Peck, Mussolini. Och kungen har inget skägg, inget pusseri, skägg är plågeri. Läppen ska vara ren och fri. Pussa män som har mustasch och kräver stort courage. Einstein, Groucho, Dalí, Sven, Melando, Kaiser, Wilhelm. Kan konstnär och en poesie, alla med mustasch tillhör samma ras. Men de måste ses en fas, därför är mitt lilla trick mustasch och mitt i prick. Ja! Yeah. Oh. Ja, nej, jag vågar inte. Ja! Svea, jag klarade det! Här är Svea. Jag ska säga det, jag tycker faktiskt synd om den där lilla fjönten. Ja, det är jobbigt att vara soldat, vet väl jag det. Gå omkring med en sån där stor äl igen på huvudet och bära på bössa och ryggsäck och bajonett. Usch, nej. Det kan inte vara lätt och allt det där möget att bära på när man rider i Danmark. Jag vet ju inte om den där Hitler är med själv. Nej, han säkert. När det gäller den sorten tjänsteresor så är cheferna alltid med. De snor om sig milpengar och traktamente. Jag ska säga dig, Svea, att den där lille Hitler... Hej, Bom! Oh. Goddagens! Nej, titta på Bom! Det var alla tiders. Hör du, Svea, får jag en citronil? Men kall ska det vara, vet du, för här var det svettigt. Ja, det är gärna varmt för att vara april. Man kunde säga att det våras för Hitler. Nu har den store härföraren på sitt ärorika segertåg genom Europa nått vårt västra broderland. Det är alla tiders. Nu kan ingenting hejda honom. Det skulle vara tullen i Helsingborg då. Sån där politik. Men kära Svea, nästa gång så kanske det blir vår tur. Snart så går den där lille stora perfar in i Helsingborg med pukor och trompet och en liten piccolaflöjt. Nej, jag tycker inte om parader. Parader, det leder liksom inte till någonting. En massa människor som går och går utan att veta vad de ska ta vägen. Ja, jag minns en gång när vi hade parad här i Helsingborg. Jag fattade 20 knappar i min uniform. 20! Jag fick 20 dagar i buren, en för varje knapp.
Det var rätt och lagom mot bonde. Disciplin i A och O i armén. Ja, då säger jag det. Utan disciplin så skulle soldaterna klättra och krig i träden som apor. Ja, det är klart. Det skulle inte bli mycket till krig om alla gubbarna satt i träna när de började knalla. Nej, vad vi skulle behöva här i landet, det är en karl som Adolf Hitler. Han har sinne för ordning och reda, han. Och ståtliga parader, det är alla tiders. Nej, det är minsann tur att Hitler finns. Annars skulle hela Sverige vara fullt av en massa bolsjeviker. Vad skulle du tycka av det, du? Svea, du, om hela vårt avlånga land var fullt av ryssar. Ja, jag bryr mig allt om ifall folk är tyskar eller ryssar eller judar eller greker eller danskar eller mussoliner eller vad de är. Bara de betalar sitt kaffe så att kassan stämmer till kvällen. Det är bra, Svea, jag håller med dig. Åt skogen med den där lilla fjönten som har en prick. Jag hoppas han sätter en ålborg i vrångstrupen så vi slipper han. Sätter en ålborg i vrångstrupen? Vet ni vad ni är? Ni är en fara för fosterlandet. Ni äventyrar den svenska neutraliteten. Boom! Du följer med mig till kompaniexpeditionen. Jag har ett litet specialuppdrag åt dig. Ja, buren igen. Men Fabian, du skulle ju... Sergeant, han håller för meddelande att jag tyvärr är förhindrad att medfölja. Förhindrad? Ja, när jag har lovat att hjälpa detta högst förtjusande och respektabla fruntimme att torka disken samt efter att starta tumbeteljer. Sluta torka människa i den svenska krigsmaktens namn. Om Bom inte lyder order blir det krigsrätt. Bom kan bli arkebuserad på stående fot. Sergeant! Han håller för meddelat att fröken Svea får diska själv, ja. Samt att soldatbom står till sergeantens benägna förfogande. Så där ska det låta. Det är mina takter det. Framåt, man! Oh, det var skönt att komma ut ett slag och så slapp jag disken. Tigbom! Ska ske, sergeant. En svensk tiger, ja. Jo, Bom! Bom? Hör inte Bom att jag talar till honom? Jo, sergeant! Varför svarar inte Bom då? Skulle vara subventionsbrott, sergeant. Jag har några tigar redan genom detta mitt yttrande som har brutit mot ordern. Jag räknar med minst en vecka i buren på vatten och bröd med soldatinstruktioner som enda lektyr. Sluta pladdra, Bom! Jo, Bom! Halt! Jo, det var en sak jag ville tala med Bom om. Bom, svara. Svara, Bom. Bom får tala. Är det en kontraorder? Det är en kontraorder. Oh, det var skönt, för jag tycker inte om att hålla flabben. Så, jag tycker vi har märkt det. Jo, jag har hört att Bom har en liten intressant fritidssysselsättning. Det går så riktigt. Tack vare mina utmärkta kontakter med landsbygdsbefolkningen så försöker jag med ordna tid och lägenhet och hjälpa mina medmänniskor med vissa livsmedelsleveranser. Ja, nu ska inte Bom missförstå. Jag är ju absolut inte ute efter att blanda mig i Boms affärer. Vad gjorde det? Nej, jag ville tala med Bom om neutraliteten, ja. Nej, inte om neutraliteten. Jaså? Om faran för rikets säkerhet med anledning av min åsikt om den där lilla fjönten med bara en prick. Inte om det heller. Nej, utan vad sergeant ville tala om det var min eventuella förmåga att leverera vissa livsmedelsvaror utan kuponger. Ja, ni ska inte bo missförstå. Nej, men det var om det. Mer eller mindre. Det var om det. Ja, och vad närmare bestämt var det sergeanten var ute efter? En grisbom. En halvgris. En halvgris, det är inget jag kan rekommendera. En halvgris lämnar lätt instabil med att trylla omkull. Reflekterar sergeanten på grisen för jag anbefaller en hel. Nej, men det har nog Bom rätt i. Den går nog åt. Ja, säkert sergeant. Nej, men det här var ju alla tiders. Då ordnar Bom en gris åt mig. Ett styck gris, det ska bli det. Något mera innan kassan stänger. Ja, jag skulle kanske fråga vad ett sånt här djur betingar i pris. Ja, vad ska vi säga? Ska vi säga att Bom, här nedan kallar säljaren i utbyte med ett styck svin, slipper följa sergeanten här nedan kallar köparen till kompaniexpeditionen och blir förhörd om sin ställningstagande gentemot en viss främmande och enligt sergeantens förmenande en väldigt sinnad makt som just blev våld intaget av västra broderland. Va? Nej, men Bom snackar ju... Som man blir alldeles i...
Nej, jag förstår ingenting av det här. Men alltså, vi säger väl det då? Ja, men då antecknar jag det. För då meddelar att krisen är sönderfaller tre avdelningar. Ja, vi har framdelen kostar 1,20, mittdelen 1,60, bakdelen är den dyraste. Den kostar 3 kronor, men där sitter också det allra godaste på krisen, nämligen självaste schambongen. Självaste schambongen? Ja, eller på svenska, skinkan. Skinkan, i alla tider! Ja, då skriver jag krisen på en skinka här nu. Jaha, nu undrar ni förstås vad som kommer att ske. Spänningen stiger och vi ska gå vidare i handlingen. Hepp! Nej, men är det inte soldat Bom? Äger sin riktighet, Månsson. Ja, hur ser du ut? Ska du dra i krig? Även detta äger sin riktighet. Vad är detta? Ska vi se här. Att med omedelbar verkan infinna sig till tjänstgöring. Bom är mobiliserad. Det är så riktigt, men han är mobiliserad. Förlåt, mobiliserad. Ja, men så mattan, Bom, och vart ska han då? Ja, det är tyvärr ytterst hemligt, min kära vän. Men oss emellan så ska jag tjänstgöra som kalfaktor hos en viss löjtnant vars namn jag tyvärr förhindrat att avslöja, men han heter Sporrup. Jaha, ja. Så Bom ska försvara fosterlandet. Bom ska dra i krig. Det är så riktigt. Leve fosterlandet! Hurra! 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 Nej, vad är det detta? Häng med nu! Leve fosterlandet! Hurra! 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 Nej, det ska bara vara tre! Får vi ta det en gång till? Leve fosterlandet! Hurra! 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 Nej, det är inte riktigt bra. Det var en som missade. Ni får öva på detta. Du kära gamla land, vad tog du vägen? Var finns du nu i vår 40-tals idyll? Vi minns dig bara som en gammal sägen, ett minnesblänk i ögonens pupill. Den röda lilla stugan in vid vägen och tomteskur och Bill och Robin Hood. Ja, det var en härlig tid fylld av glädje och av fri. När man ser det lite grann från 94. Jag minns det gamla gengasaggregatet som aldrig någonsin ville tända till. Och motboken jag känner ännu hatet och hålet som togs bort med sabbatin. I minnet ser jag mörkläggningsgardiner och springkasar och ansoneringskor. Ja, det var en härlig tid fylld av glädje och av fri. När man ser det lite grann från 94. Nu är det 1994 och Sverige är ett paradis på jord. Och kloka människor sats att landet styra, och det finns inget våld och inga mot. Det krigas inte längre i Europa, nej, människan kan leva fri och trygg. Ja, det är en härlig tid fylld av glädje och av fri. Ja, man ser det lite grann från 44. Ja, mina damer och herrar, ni hörde vad Bom sa kanske. Att han skulle bli kalfaktor. Det är kanske bäst jag förklarar vad det är, för sådana djur finns ju inte längre i det militära. Men det var ju så att förr i tiden så hade ju alla officerare sin egen kalfaktor. Och det var ju någon slags uppassare, kan man säga. Och de har ju funnits i alla tider. Alla har haft en kalfaktor. Alexander den Stora hade en. Gustav II Adolf hade en. Och om man tänker efter, vad var väl Sancho Panza på sin tid? Om inte just en kalfaktor till den stolte riddaren Don Quixote. Och hur tror ni att Sherlock Holmes skulle ha klarat sig utan sin käre doktor Watson?
Fantomen utan Guran. Måns utan Bill och Bull. Ingvar Carlsson utan Mona Sahlin. Greve Wachtmeister utan Bert Karlsson. Ja, man kan ju inte alltid lyckas. Ja, vi ska gå vidare. Nu ska vi titta in hos löjtnant Sporre och hans lilla trivsamma ungkarlslya. Ja, kom in, älskling! Löjtnant, soldat Fabian Bom anmäler sig till tjänstgöring enligt order. Jaså, det är han! Är det så riktigt, ingen mer och ingen mindre. Jaha, Blom. Ja, jag kommer att kalla honom Blom. Det går bra, annars heter jag Bom, B-O-M, Bertil Olof Martin. Ja, men då säger jag Martin. Ja, det går bra, annars heter jag Fabian, F-A-B. Det är lika bra att jag gör klart med en gång. Att jag är en krävande arbetsgivare. Jag är sträng. Jag kräver att Bom utför sina uppdrag till punkt och pricka. Om jag exempelvis skulle säga spring in i elden, då kräver... Vad glor han på? Ett ovanligt vackert djur, löjtnant. Knäppgök. Alltså, jag tycker mer som Serinus canaria. Eller på svenska, kanariefågel. Fårskalle. Tack, löjtnant. Det är alldeles för vänligt, ja. Vad var jag nu? Jo, obrottslig lojalitet. Kan han prata? Vem? Jo, han. Men herregud, hur ska jag kunna ha sån åsna som Karl Faktor? Vad var jag nu? Ja, löjtnanten har nämnt knäppjök, fårskall och åsna. Sanning. Jag hyllar ärligheten och hatar lögnen. Är det förstått? Ja, det är förstått, löjtnant. Det finns inget värre än ljug. Jag säger alltid som det. Om jag har ställt till med något fuffens till exempel, så säger jag, han håller för mig del att jag har ställt till med något fuffens, ja. Så får man krypa in i buren och sen är den saken och världen. Ärlighet bara längst, ja. Ja, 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 ja. Och så kräver jag noggrannhet och prydlighet. Ja, ja. Det åligger Bom att hålla min utrustning i oklanderskick. Mina skor ska blänka så fruntimmerna kan spegla sig i dem. Själv ska han vara snygg och proper och inte se ut som en civil hösäck. Nej, utan som en militär hösäck. Och för det tredje... Fjärde löjtnanten, lojalitet, prydlighet och ärlighet. Ja, just det. För det fjärde, diskretion. Uh-huh. Vet man vad diskretion är? Oh, ja, det är när man samtalar om ett eller annat. Nej, nej, nej. Nej, det är diskussion. Jo, jag säger det där. Ja, nej, diskretion, ja. Det är någonting helt annat. Ja. Bom förstår. Ibland händer det sig att jag får besök av damer. Oh, gratulerar löjtnanten. Och ibland händer det sig att de stannar över natten. Oh, gratulerar så hjärtligt löjtnanten. Ja, tack söta Bom, tack. Nej, usch. Och då vill jag att Bom kommer in med kaffe på sängen när jag ringer på morgonen. Är det förstått? Jajamensan. Ringer! Kaffe! Inte ringer! Inte kaffe! Jo, det är förstått, löjtnant. Jo då, fruntimmer, det begriper jag mig på. Jag har så att säga personliga erfarenheter av detta kön. Ja, jag vet av egen erfarenhet precis åt fruntimmer vill ha det. Bördinamnam, bördinamnam, bördinamnam. Soldaten är förtjust i fåglar. Oh, ja, det äger sig riktigt. Jag gillar våra befjädrade, bevingade vänner. Dock vill jag framhålla att jag i minst lika hög grad gillar våra obefjädrade, obevingade vänner. Jag menar grisar. Grisar. Det är mitt liv, det ser. Om sanningen ska fram och det ska den, så sysslar jag faktiskt lite med grisar på fritiden. Jaså, det säger han. Det var som Atsingen. Löjtnanten är intresserad av gris. Ja. Ja, jag ska inte sticka under stolen med att det smakar fågel med lite nasse. Ett styck nasse, ty, det ska bli det, ja. Fina fisken!
Och nu ska Bom få sitt första uppdrag. Tack, löjtnant, tack. Det här brevet, det ska han överlämna till en fröken Anna-Lisa von Spinkendiel. Hon är... Jag vet, löjtnant, hon är regimentschefens dotter. En förtjusande flicka. Ja. Överlämnandet måste ske ytterst diskret. Hon förstår, fröken Anna-Lisa är överstens enda dotter. Och han är inte att leka med när det gäller hennes väl och ve. Han vill gifta bort henne med en konservfabrikant vid namn Svante Fjönebrandt. Åh, så dumt när hon kan få en sån stilig löjtnant som löjtnanten. Fan! Bom är intelligent. Tack, löjtnant, tack. Det är precis vad jag tycker. Men det tycker inte överste. Alltså. Nej, Bom förstår. Ja, detta är givetvis oss emellan. Oh, ja, överste von Spinkendiel har stora penningbekymmer. Vad kära någon då? Hallå, vad är det? Och det skulle ju sitta som hand i handske att få dottern bortgift med denne Fjönebrand. Han är nämligen utomordentligt rik. Pengar är inte allt, löjtnant. Nej, just det. Där finns aktier och räntebärande obligationer. Ja. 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 Ja, så nu förstår kanske Bom varför det är så oerhört viktigt att överlämnandet sker diskret. Största möjliga takt. Passa mig bra, löjtnant. Takt, det är min bästa grej. Det här är det viktigt, men tack. Ja. Det har över rommel och ett gång och sagt. Ja, det stämmer. För varje liten steg man tar ska vara exakt. En marsch av parader ger en känsla av makt. Nu ska han få lära sig att ställa upp i givet. Höger, vänster, höger, vänster, höger. Stå still! Sluta våga, jag undrar, är han helt i sin? Vänster, höger, vänster, höger, vänster, vänd om. Höger, vänster, höger, vänster, höger, nej, kom! Vänster, höger, vänster, höger, vänster, tvärtom! Nej, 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 nej! Min metod. Att exigera. Min metod. Att kommendera. Min metod. Att kritisera. Beklaga med det teser så att jag inte är här. Min metod. Att kontrollera. Min metod. Att delegera. Min metod. Effektuera. Nu börjar vi från början. Kommer du in i ledet. Höger, vänster, höger, vänster, så ska det vara. Med vänster, höger, vänster, höger, då blir det bra. Höger, vänster, höger, vänster, höger. Passa! Var i hela friden, du har glömt nästan allt. Vänster, höger, fram och gör halt. Böj i knäna, gång som bransch och matten kan gå. Höger, vänster, bara gå på. Upp på tårna kom, vi gör en lätt pirouett. Höger, vänster, höger, vilken härlig ballett. Gör som Adolf Hitler på hans löjliga sätt. Min metod, hålla takten, min metod. När jag har vakten, min metod. Att hålla takten, ibland är mellan fredagsdag och Josef Göbel. Vad du? Är folkrosfärisk. Din metod. Vadå? För militärisk. Din metod. Vad du? Är proletarisk. Respekt för löjtnant Borre är en viktig faktor. Du menar kallfaktor? Uppställning! Höger, vänster, fram till box. Visst, man vill ju gärna vara sin löjtnant till dags. Vänster, höger, stort i vår käft. Vänster, höger, nu i linje perfekt. Måste vi marschera, har vi inte något val. När vi är någon fredagsdag. Höger, vänster, höger, vilken härlig parad. Höger, vänster, höger, nu är längtande glad. Alltså det är så tar jag måste ha lemonad. Bo får sluta gnälla på vår stolta brigad. Det är väl härligt med en frisk promenad. Nu har vi gjort en sommar. Jag tror jag måste kika på det där brevet. Jag är inte för att jag är nyfiken. Det är helt och hållet på ämbetets vägnar.
Ett rent tjänstekik så att säga. Ja. Så du inte hamnar fel brev i fel kuvert. Vi ska se här. Till min älskling. Ja, det verkar i alla fall vara rätt kuvert. Ja. Och vi ser vad det står här inuti. Ja. Jag längtar så efter det, men det får ni, min kropp är din mast. Nej, men får du på tid? Vad får du? Vad är det för fot? Nej, det är så bra. Nej, det är ja, det verkar i alla fall vara rätt brev. Nu gäller det bara att hitta rätt för den sköna. Även Tjenixen på. Tjenixen på dig själv, Månsson. Vilken genre av en uniform. Sitter som en handske. Ja, tacka, tacka. Det har varit bättre om han suttit som en uniform. Vilket truppslag! Ja, det är ingenjörstrupperna. Det är jag som ska spränga om de där Hitler får för sig att bygga en Öresundsbro. Det kommer att ta lång tid. Säkert 50 år om det räcker. Det där måste utredas ordentligt. Såna där nolllösningar med själ inte snutnar näsan. Det är sant. Och du själv då, Bom, hur har du det med din löjtnant? Jo, tack, bara bra. Jag är faktiskt ute på uppdrag just nu. Jag ska överlämna det här brevet till fröken Anna-Lisa från Spinkendil, gör du vet. Jag har tagit reda på att de har fest hemma hos översten på sån här konservfabrikant. Ja, och en sån som stoppar grisar på burkar istället för att äta upp dem. Ja, så nu ska jag dit, men innan jag går så skulle jag vilja växla ett tag med dig. Ja, så, kolla, så. Nu kommer du hem Det här blir ingenting för era små öron, det är ett rent affärssamtal det här. Från en överstedotter. Men för all del, jag förstår dig. Visst är det tråkigt med krig. Men förstår du, Anna-Lisa, ibland är krig nödvändigt. Det rensar upp. Men nu ska du plåga dina små förkyssade frökenöra med politik och sådana tråkigheter. Kom och ta dig en cocktail. Nej, sluta. Jag vill inte ha några äckliga cocktails. Jaså, här sitter de små turtudivorna och kuttrar. Ja, tänk vad vi militärer måste offra för fosterlandet. Behöver dricka det där förfärliga soldatkaffet. Och medan våra tappna soldater offrar sig, då får vi ändå försöka känna fosterlandet på annat sätt. Ja. Och på vilket sätt känner vi Torf Jönneblank? Direktör och direktör, säg du. Du vet ju att jag heter Svante. Jag heter Svante. På vilket sätt känner Svante fosterlandet? Jag har startat en alldeles ny konservfabrik i Bjuv. I Bjuv! Frågan är bara vem som tjänar på den, fosterlandet eller direktören? Nej, ty Anna-Lisa, det där var inte särskilt väldigt sagt. Nej, Anna-Lisa, det var det sannoliken inte. Tänk på hur mycket gott Svante har gjort för pappa och mig. Eller ska göra. Fy fan, vad det är varmt här! Men Ludvig,
Ludde, vad är det för rysligt humör du är på? Kalla mig inte Ludde, människa! Jag heter Ludvig! Ja, men kalla mig inte människa. Jag är ingen människa, jag är din hustru. Ja, varmt er i alla fall! Det är klibbigt och klabbigt och instängt här. Direktör Fjölbrand får ursäkta min man. Jag tror det har hänt något på regimentet. Har det hänt något på regimentet, Ludde? Hänt? Vad är det som har hänt, översen? Ja, det är som man inte tror sina egna öron. Plötsligt, när jag sitter på expeditionen, så får jag höra ett förskräckligt grymtande. Grymtande? Ja, du hör väl vad jag säger. Som från grisar! Finns det några andra varelser som grymtar? Jag skickar efter Furir Pettersson. Jag säger åt honom att han ska undersöka saken. Vad tror ni han rapporterar när han kommer tillbaka? Vi har ingen aning, Ludde. Berätta. Ett helt logement är invaderat av nassar. Ja, det finns så många nassar i Sverige just nu. Anna-Lisa, ja? Det är någon som har fyllt hela logement 43 med svin. Det är fullkomligt kryllar av, ja, jag vet inte vad jag ska kalla dem. Grisar? Ja, som grymtar, bökar, luktar fan och hans mormor. På mitt regemente, mitt gamla ärorika regemente. Men kära översten, hur kom de dit? Ja, inte fan vet jag. Det är inte så farligt, pappa. Grisar är söta och snälla och fredliga. Suta snälla fredliga. De grymtar, bökar, luktar fan och hans mormor. På mitt regemente, mitt gamla ärorika. Nej! Nej! Har du sett? Har du sett? Titta! Titta! Vilka vackra människor! Vilka vackra människor! Är detta ett gardenparty? Är det ett gardenparty? Är detta ett gardenparty? Jaha, och vem får jag anmäla? Här är ingen som ska anmälas. Mitt namn är Boom, soldat Boom, eller just nu hemlig agent James Boom. Nämligen här på hemligt uppdrag, jag ska överlämna det här brevet till fröken Anna-Lisa från Spinkendin, förefinnes hon härstädes. Vad i hela fridens namn gör Boom här? Jag utför mitt uppdrag, läkare. Nej, Boom, inte här! Boom, brevet! Boom! Ja, men se så, ge iväg nu, Boombassar. Boombassar? Hör du, Boombassar? Så jävla stroppa, Boombassar! Kom inte att snacka om dig, vaktmästaren, lilla. Min bästa herr, jag tror inte ni uppfattade min fråga. Jag tillåter mig därför att upprepa den. Förefinnes fröken från Spinkendil här. Men är det mig som låter sig? Ja, det äger sin riktighet. Utifall att det är fröken Anna-Lisa från Spinkendil jag har den synnerliga äran att tala med. Ja, vad gäller saken? Jo, fröken, det gäller det här brevet. Ja. Vad är det? Till min älskling? Ja, den blir bättre inuti. Ska du läsa andras brev? Så du erkänner att brevet var till dig? Anna-Lisa! Tänk på att det är direktör Fjölebrand du talar med! Jag tänk på att det är din dotter du pratar med! Anna-Lisa, tänk på att det är din mor du talar med! Det var ju Anna-Lisa! Hur är det? Får ni väl ändå ta? Nu låt mig mana härskapet till lugn och besinning. Det här brevet är inte alls till fröken från Spinkendil. Nej. Inte till Anna-Lisa? Nej, det är det inte. Men vem är det då till? Ja, det är... Det är till er, överstinnan. Till mig? Nej, men himmel och pannkaka, vad spännande. Till min älskling, nej, men vem kan det vara ifrån? Vad i helvete är det som pågår här? Överste, soldat Boom anhåller för meddel att absolut ingenting pågår. Nej, herregud! Soldaten äter upp brevet! Står ni och äter upp brevet, kar? Ja, överste. Jag måste säga att det var inte särskilt gott. Alldeles för sött. Får jag fråga vad soldaten gör här i mitt hem? Det kan jag tyvärr inte yppa, överste. Varför kan ni inte yppa det? Jag är här på hemligt uppdrag. Vad då för hemligt uppdrag? Det förbjuder mig min soldat här att yppa. Det var så fan. Soldatheder. Det ordet har inte jag hört sedan jag gick på kadettskolan på Karlberg. Inte jag heller, överste. På andra sidan så har jag aldrig gått på kadettskola på Karlberg. Vet soldater vad soldaten är? Ja, överste. En bondbasse. Icke alls.
Soldaten är en förbannat bra soldat. Försiktigt, det är mig Per Albin åsyftar när han säger att vår beredskap är god. Med fara för eget liv åt soldaten upp brevet. Ja, det är mycket man får svälja det militära överste. Soldaten vet att en soldat icke får yppa militära hemligheter. Det vet jag, överste. Icke under några som helst omständigheter. Icke under några som helst omständigheter. Inte ens om det är själva djävulen som kräver det. Inte ens om det är själva översten, överste. Bra talat, Bo. Så där talar en riktig soldat. Men oss emellan, vad stod det i brevet? Det har jag inte mage att berätta, överste. Mage? Mage. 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 Det här är sån här äkta svensk fälthumor. Mage. Var inte det roligt? Nej, men det var på tiden att det kom hit en rolighetsminister. Boom! Ja! Vi lever i en dyster tid. Otroligt dyster. Vad vi behöver i dessa dagar när orosmolnen hänger tunga över vårt land, det är humor. Det är så riktigt. Det är humor, det är glädje, det är fest, det är kupletter, paljetter, balletter. Kotletter. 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 Kotletter! Grisar! Vad roligt! Det var en gång på mässen när jag hade ätit lunch. Jag kände mig så sur och tråkig. Jag satt där med mitt kaffe. Jag beställde ett glas punch. Jag tänkte bara fy och uff. Då plötsligt fick jag höra från en radio som stod på. En klämmig bit som fick min puls att slå. Den sjöngs utav en böna. Ja, jag tror hon heter Babs. Alice? Ja, de sa hon var någonstans från Småland. Ja, det är Alice Babs, det är Alice Babs. Musiken är lite konstig, lite frän och lite vass. Det var någonting de kallade jazz. Oh, yeah. Och plötsligt var min dag i lägre tung och mörk och grå. Och fötterna, då börjar gå. Swingit infanteristen, ja det är tidens melodi. Och vad jag är glad och fri, jag kunde inte låta bli mig all min energi. Swingit infanteristen, det är vår nya melodi. Som från Alice Babs vi fått, bort med marsch och skarpa skott. Rakt i dag, det ska vara jag så hot. Swing it! Infanterister swing! Och morgonen därpå, när det var dags för inspektion, jag sa till mina sura gubbar: come on the boys, nu vill jag faktiskt att ni byter ton. Nu vill jag ha jam-session. De sa, vad är nu detta? Har vår överste blivit din? Jag ilskna till och röt till dem. Let's swing! Wow! Majoren sa, för bövelen, vi bildar en oktett. Jag går och hämtar hit min tuba. Och av sin bössa gjorde vår kapten en klarinett. Själv kom jag loss på bajonett. Och fänrikar och löjtnanter föll in i vårat brass. Jag jädrar vad det lät om våran jazz. Yeah! Swing it, infanterister. Ja, det är tidens melodi. Lossa kragen och bli fri. Det var det militära grin och strava disciplin. Swing it, infanterister. Regimentets fria sång. Hela staden på ett gång. Rattida, dida, dida, dida. Bä, vita lam. Nej, det är ingenting för oss. Men jag blir nappad av biflottan. Abri, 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 ska det vara för smås. La, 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 la,
Lydnad, Sporre! Överste! Jag har just fått order från överbefälhavaren att låta upprätta ett förband i Mölle. Ett förband som från Kullens klippor ska bevaka vårt land mot fiender västerifrån. Jag beordrar här vid detta svara att ta hand om förbandet. Tack, överste! Ska ske, överste! Lydnaden sitter omedelbart igång att organisera sin pluton. Utgå! Ska ske, överste! Boom! Fosterlandet kallar! Jag hör dig, löjtnant! Överste, mina damer och herrar, soldat Boom, han håller för meddelat att han drar i krig. Ja, det är dags ut i krig och sen kommer vi aldrig mer få träffas. Aldrig, aldrig mer! Han kommer tillbaka, en dag kommer han tillbaka, din soldat. Hans skor är så blanka, hans hållning så rank, hans armar så starka och hans midja så slank. Men det gör detsamma, för nu reser han bort någonstans till Mölle. Han för sig så stiligt, han är världens charmör, och allt vad han säger mina känslor berör. Men det gör detsamma, för nu reser han bort någonstans till Mölle. I en vakt jag måste stå, för när vi ses igen kan ingen människa spå. Han far till Kullens fyr, ja, tanken gör mig yr. Jag får inte gråta, jag är bara 21, men ändå så känns det som det kommer en skvätt. Men det gör detsamma, för nu reser han någonstans till Mölle. Ska inte gråta, lilla älskade vän, Sporre är ingenting, det har jag på känn. Det finns många andra helt förtusande män överallt i Sverige. Du snackar så mycket, du som gift dig med far. Ja, det måste ha funnits någon klokare kar. Ja, visst fanns det andra, man fick ta vad man fick. Någonstans i Sverige. Du lilla mor, var snäll och gå. Ja, nu är det så att du ej kan förstå förändringarna som har skett sen 1921. Sporre i livet är en löjtnant så grann. För mig har han allt som jag vill ha hos en man. Men det gör detsamma, för nu reser han bort någonstans till Mölle. Detta går. Ja, det får ni inte veta ännu, för nu tar andra världskriget 15 minuters kaffepaus. Men var inte orolig, att kommer att ordna sig andra akten. Vi gör allt här på Fredriksdal.
Detta program sponsras av Sweferi och av Ramlösa. Detta program sponsras av Sweferi och av Ramlösa. Stromberga! Ja, det har du ju sagt, det blir där borta ju! Ja. Ha alla som ska åg och då, alla som ska på och på så vi kan åka någon gång! Jag vill sjunga en gris här som var en vals. Jag tycker att det är så kul att ge hals. Kan hända den rätar en del. Fall är det för att allt är fel. Man får ej åka tåg utan giltig biljett. Men det tycker jag inte är riktigt och rätt. Men låt dem bara gå på. Vi klarar oss nog ändå. Det är mycket som händer från Flen till Skanör. Men det skiter jag i, jag är tågkonduktör. Kollegorna mobbar mig jämt. För de tycker att jag är ett jädrans skämt. När vi närmar oss Ystad då skriker jag LÖND! När vi kommer till Sveg ropar jag Östersund! Men låt dem bara gå på. De klarar sig nog ändå. Inte någonting om tysk grammatik. Kan hända jag är lite ding. Men det gör väl försöken ingenting. Och då sitter tror jag en filmregissör. Winston Churchill, en småländsk kanonimportör. Men låt mig bara gå på. De klarar sig nu ändå. Ja, ni vet att tåget här, det blir ingång från perrongen på där, perrongen andra sidan då.
Jag har berättat om min familj, har jag nog inte. Är mitt hem har vi 14 så konstiga barn. Äldsta dottern Knut Åke, hon är indian. Min fruga är konstig hon är. Kokar soppa på uggla i vår bidé. När vi äter den klär vi oss i paletå. Och Sven-Ulla vill helst ha galopperna på. Men låt oss bara gå på. Vi gör det så bra ändå. Ja, låt oss bara gå på. Vi gör det så bra. Så vi kan komma iväg. Ja, skynda mig, jag glömde här. Ja, in med väskorna här. Ja, jag släpper mina väskor. Det är så mycket möjligt, jag åker steg nog. Jag gillar jag åker med, åker då, ja. Hör, jag ska ju med. Löjtnant, han håller för meddelat att det saknas en styck bagage. Va? Menar Bom att det är någon som har stulit vårt bagage? Nej, inte hela vårt bagage. Endast ett stycke och inte stulit. Min törridare står kvar på perrongen i Helsingborg. Ibland undrar jag om Bom bara låtsas vara en fårskalle. Eller om han verkligen är det. Ja, se löjt att det där är en militär hemlighet. Åh! Oh. Ja, dessvärre har du gett den här gången! Tackar! Trevlig resa! Ja, jag hoppas att det där bagaget inte innehöll några militära handlingar. Nej, löjtnant, det är inga kanoner eller stridsvagnar heller. Jag ser mig bara friheten att packa ner lite saker hemifrån. Det var trevligt att ha lite personliga tillhörigheter när man ligger där ute vid fronten. Så jag tar med den där lilla spegeln från löjtnantens rum och lite fina saker. Men Bom! Ja. Den tillhörde ju värdinnan! Ja, men jag tänkte... Tänkte? Bom ska inte tänka! Nej, jag slutar. Bom ska bara lyda order! Usch, ibland är jag så trött på Bom. Ja, usch, ja. Ut härifrån. Ja, Bom utgår. Ja, tack. Ursäkta, tillåter ni att jag röker? Nej! Ursäkta, tillåter ni att jag öppnar dörren? Det är så kvavt här inne. Ja, ja. Var det något löjtnant du önskade? Nej, tack. Ursäkta mig, men är det inte kamrer Jönsson i Helsingborgs sparbank? Nej! Nej, jag har ju ingen förlust. Kamrer Jönsson är en riktig buffel. Så i flertal tillfällen har förvägrat mig smärre handlån. Jag läste i Helsingborgs Dagblad att en normal människa ska ha mellan 60 och 70 000 hårstrån på huvudet. Hur många har här? Nej, nu får du göra dig mig bara nog! Nu härifrån! Hur mycket har jag? Vet ni vem jag är? Nej, tyvärr, jag tror inte jag. Mitt namn är generalmajor Flint för generalstab Stockholm. Och jag ber om löjtnantens namn. Bom! Nej, Sporre, general! Och ni ska vara officer i den svenska armén. Ja, det stämmer. Då borde löjtnanten veta att den officer i den svenska armén är ansvarig för sina underlydande. Den här underhåll i Amerikan Fartos är en annan jämlike. Dessutom tillåt ni kan att yttra sig utan att först ha blivit tilltalad. Dessutom tillåt ni kan att förolämpa era överordnade. Och löjtnanten skulle behöva att vistas under fältmässiga förhållanden och lär sig ett avslut. Det är en mycket farlig tendens att låta sin underlydande bli förtroliga. En soldat ska gå i ständig fruktan till befäl. Han ska darra inför sina överordnade. Vi officerare får inte tolerera den vissa tidsutgivet en självständighet av eget tänkande. Vi var bättre än förr. Vi hade massor av skräck för sina officerare som stöder eller kräver den. Och nu är det långt ifrån att officerare ligger blodskål. Men av meningen! Ja, det var inget annat. Jag byter kupé här. Så. Adjö! Thank you.
evig fruktan för mig. Ja, löjtnant. Darrar bom för mig. Ja, som ett aspelöv. Känner bom skräck för mig som för döden. Ja. Och för djävulen. Ja, för djävulen, ja. Ja, ja. Bra bom. Då är vi vänner igen. Tack, löjtnant. Sitt inte och häng på mig, Kat! Ni ska veta er plats! Ut härifrån! På mig, Kat! Så ska ni låta, löjtnant! Intresserad av nödbromsar. Uh-huh. Och eftersom jag förstår att konduktören är en kunnig man, väl insatt i alla tekniska för dessa ombord på tåg av den här typen. Just det, konduktören vet allt. Ja, så undrar jag en sak. Uh-huh. Om man skulle behöva, hur gör man då? Ja, det är mycket enkelt. Upplyft först, båda locken, nedlägg därefter ett undre. Om så erfordras, jo det känner jag till. Men nu menar jag man behöver stanna tåget. Är det bara att dra i det där handtaget? Ja, det stämmer det. Ja, om man vill stanna tåget så drar man i handtaget. Där så stannar tåget, ja. Ja, det är synnerligen intressant. Ja. Så man liksom håller bara så här. Nej, inte så alltså, inte så. Nej, att stanna tåg, det kräver en viss teknik. Alltså. Det är sånt vi tågkonduktörer kan. Titta noga här nu. Så måste man hålla. Man måste ha ett riktigt grepp liksom, ja. Så här. Och sen drar man. Sen drar man, ja. Det var ni! Du säger att det var vi! Det var ett fruktande samarbete mellan konduktör och mig! Han håller för att meddela att tåget står stilla. Hallå, nu kan vi köra igen! Hör inte en lokomotiv för han kör full fart framåt! Ja, det är ju också en synpunkt. Oj, oj, det här var inte bra, löjtnant. En sån här militär försening kan ställa till väldiga tråkigheter. Napoleon, han kom 5 minuter för sent till Waterloo. Vet du alla hur det gick? Abba däremot, de kom i tid. Ah, bom är hopplös. Varför har bom 3 klockor? Jo, därför att den går lite före och den går lite efter och den i mitten går lite hur som helst. Ja, men hur vet han hur mycket klockan är? Jo, jag dividerar den som går före med den som går efter, sen subtraherar den som går efter med den som går före, sen attraherar resultatet med den i mitten. Ja, så hur mycket är klockan då? Ja, vi ska se här. 9:30. Nej, men får den jävla leva nu. Nu åker ni av tåget. Jo, jag ska göra det. Vi ska bara göra det. Vi tolererar oss inte. Nej, nu jävlar åker jag av tåget. Nu går det då. Sätt dig och packa dig iväg. Jag ska packa mig iväg. Ja, då kan vi åka igen! Det är löjt att den ställer hjälp till här liksom. Ja, visst. Jaha, här står nu vår hjälte, den tappre soldaten Bom, ensam och övergiven, medan tåget ångar vidare mot Mölle. Och vad händer nu gott folk? Jo, det händer sånt som bara kan hända på teatern. Mitt i det skånska landskapet kommer plötsligt cyklandes, ja vem tror ni? Jo, ingen mindre än hjältinnan i pjäsen, den förtjusande fröken Anna-Lisa. Ja, hon ser lite deppig ut. Säger Anna-Lisa var på Bom helt sanningsenligt svarar. Som fröken ser. Men var jag fröken Anna-Lisa här, den här gudsförgätna trakten? Ja, jag vet inte. Ja, det är inget bra svar fröken Anna-Lisa. Människan måste alltid veta var hon är på väg. Ja, jag var ute och cyklar. Ja, jag måste tillstå att även jag är ute och cyklar. Och
Bom. Jag är så olycklig. Ja, fröken Anna-Lisa åsyftar det faktum att hon inte längre står i kontakt med sin älskade löjtnant. Vi kommer aldrig att träffas mer. Och han kommer att träffa en annan. Och ja... Varför ser Bom så konstig ut? Ja, jo, jag står och funderar. Jaha, jag kanske ska vara tyst. Ja, tack. Ja. Kommer Bom fram till någonting? Ja. Nej. Jo. Nej. Jo. Ja. Nu tror jag man har funnit en lösning på problemet. Vad skulle fröken Anna-Lisa säga om att bli kalfaktor? Att vi vadå? En kalfaktor, det är en man utan vilken en officer inte kan leva. En kalfaktor, det, ja, det är en sån som jag. Nej, men är du löjtnant Sporres kalfaktor? Äger sig riktighet. Och Axel kan inte leva utan dig. Endast med yttersta svårighet. Åh, gud vad jag blir avundsjuk på dig. Tänk om jag var sån som löjtnant inte kunde leva utan... Ja, det är just det min lilla idé går ut på. Jag tror nämligen att fröken skulle kunna bli en alldeles utmärkt kalfaktor. Ja. Men du menar att jag... skulle intaga min plats i löjtnantens liv? Ja, givetvis bara för en liten tid. Innan fröken så att säga skulle intaga en alldeles egen plats i löjtnantens liv. Ja. Åh gud vad du är smart. Ja, tack för det. Ja, tack. Nej. Nej. Nej, det skulle aldrig gå. Jag skulle känna igen mig. Förmodligen inte. Jag hade nämligen tänkt att fröken skulle intaga även min så att säga kroppsliga skepnad. Månsson, hit med en uniform. Ja, kära Bom, jag har ingen uniform. Jo, det har du. Nu. Men inte om en stund. Menar du att jag skulle stå här inför hela publiken och... Äger sin riktighet, vänd om han har läst så av den här kvarnbocken och du kan väl hjälpa han. Kan väl hjälpa annan här, Lisa? Hör du, han är så tramsig, så tramsig. Inte grötrocken! Av med grötrocken nu! Av med grötrocken! Så, Anna-Lisa! Inte byxorna! Av med byxorna, säger jag. Så jobbigt! Och så höga ben där och så vänstra nu, ja? Och ja, Anna-Lisa, här är jag. Så, skynda dig ner så han kan ta dig. Bom! Ja, vad är det? Det är svart om baken här. Svart om baken? Det är så fjompig. Det är nästan naken nu. Nästan naken? Ja, du kan i alla fall inte frysa om den baken. Kom du in här så får du en varm, skön applåd av publiken. Så kan det gå, så gick det alltså till när fröken Anna-Lisa von Spinkendiel blev soldat Fabian Bom. Ja! Nej! Jag vet inte, jag tycker det är någonting som saknas. Asså? Ja. Vadå? Jag vet inte, vi är lika där och där, och vi är lika och där, och vi är lika och där, och där och där. Pricken över iet, eller rättare sagt prickarna. Åh nej, jag ska få dem ifrån nu. Inga problem, en man i min ställning går aldrig ut utan att ha med sig extra prickar. Oj! Så, där var jag. Och där var den andra. Jaha. Så där, ja. Det var ju väldigt vad fröken är lik den där Poppe. I alla visor och all poesi älskar man sig om våren. Därför kan ju inte ens jag låta bli hjälpa dig klindra såren. Skulle jag bara vara likgiltigt lat, då var jag inte soldat. Men nu ska du åt ha den gryende kärleken. Stopp. Kom bara ge dig och skyll inte på några om. Nu är du bom. För en kalfaktor i löjtnantens egendom. Bom, nu står min kärlek till Sporre i farligt och blom. Vägen till paradiset är krokig och lång, men du ska se att en vacker dag blir du löjtnant Sporres du. Om det ska gå, då får du allt sätta för dig. Pum, pum, pum. Up, up, up.
snart är jag löjtnantens manliga egendom. Bom, bom, hoppas det funkar min fomma förhoppning är bom, bom, bom. Allt som du gör, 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 visa mig hur du gör typiskt och nör, nör, nör. Stå, stå, stå som jag gör och nu börjar du sakta att gå, gå, gå. Ganska fram och näsan upp. Gör man det fel, ja då får han kropp. Prata mycket glatt och käckt, men visa ändå respekt. Titta på mig, mig, mig. Du måste dölja att du är en tjej, tjej, tjej. Bra, bra, bra. Du har hittat figuren, nu vet du hur hon ska. Så där ja. Ja, då var det klart. Men Månsson, hur i all sin dag ser du ut? Ja, det började bli lite svårt så jag var tvungen att klä mig lite. Hur ser du själv ut förresten? Ja, då, hur jag ser själv ut? Ja, det är en fyra prickar ju. Nej. Herre Jesus, vad blir det nu? Ja. Den här tappar den andra pricken. Jag kan inte hitta den. Vad blir pricken av? Ja. Här är den här! Och Anna-Lisa, hon måste hämta... Ja. Vi måste till Möller. Ja. Ge henne prickarna. Anna-Lisa, dina prickar! Fel håll över henne i Glomström! Anna-Lisa! Ja, vadå då? Så det såg vi ut på den tiden. Det var långt innan Björn Borg började sälja kalsingar ut. Viset. Och vem är jag? Ja, ni är väl någon sorts vakt? Ja, nu tänkte jag inte på mig. Jag tänkte på dig. Vem är du? Ja, mitt namn är Boom. Jag är lejtnant Sparres Kall... Vad nu det hette? Vad är det som lejtnant inte kan leva utan? Fruntimmer. Kallfaktor! Va? Hur lyttar Sporres kallfaktor? Jaha. Jag ska ringa och höra efter. Namnet är Bo. Ja, goddag lyttnat. Jag är bort från vakten här. Vi har en kallfaktor som vill in. Han säger att den heter Bom. Ja. Ja. Ja, nu släpper jag in han då. Ja. Jag har passerat. Ja, det är märkliga typer som ränner omkring här. I sådana här krigstider måste man vara på sin vakt. Man måste lusläsa varenda kotte. Eller vad säger korporalen? Jo, då fan, Jörgen. Det är så sant som det är sagt. Det finns tjuvar och banditer och kollaboratörer och sabotörer och direktörer och utlänningar överallt. Och spioner och kontraspioner. Nämn inte ordet spion, fan, Jörgen. Spioner är det värsta som finns. Och de finns överallt. Alla
han var spioner. Nej, inte korpralen va? Eller, även jag. Varför skulle inte jag kunna vara spion? Nåja, är de inte vanliga spioner så är de spritspioner. Pep, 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 pep. Goddag, fan Junkan. Jaha ja, hur var det här då? Ja, mitt namn är Boom. Ja, så på det lilla viset. Han kanske är löjtnant Sporres kalfaktor. Är det så riktigt? Jaha ja, på det lilla viset. Och nu ska han in här och träffa löjtnanten. Ja, det är just det, jag ska det. Ja, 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 ja. Kanske passa på att ta sig lite tid på förläggningen. Ja, jo, det ska jag göra. Ja. Korpralen! Nu har vi fått napp här. Är icke detta en spion, då kan korpralen kalla mig för Mata Hari. Men varför skulle han vara spion? Ett, individen uppger att hans namn är Bo. Två, samma individ uppger att han är kalfaktorslöjtnant Sporre. Tre, den riktiga Bom har ingen mustasch. Vad drar korpralen för slutsats av dessa iakttagelser? Att Bom inte är Bom. Men varför skulle han vara spion? Mustaschen, för 17 gubbar, det där är ju ingen riktig mustasch. Det är bara ett prick, prick. Men det är en typisk spionförklädnad. Varsågod, sitt nere. Tack, tack. Korpral Jensen, ta fram protokollet. Skriv överskrift, spionage. Spinas, hur stavar man till det? S-P-I-O-N-A-G-E. Nej, men det där var ett ord som vi kände till. Var kommer han ifrån? Ja, jag kommer söderifrån. Individen uppger att han kommer söderifrån. Jo, jo. Och nu har han för avsikt att ta sig in på den här hemliga förläggningen. Ja, det är min avsikt. Skriv, korpralen, skriv. Han har redan erkänt. Har han kamera? Nej, från Junkan. Men om han hade haft kamera, skulle han ha fotograferat då? Ja, från Junkan. Det skulle vara tämligen meningslöst att en kamera inte fotografera. Vad tänker jag fotografera? Jag tänker inte fotografera, fan Junkan. För jag har ingen kamera. Individen uppger att han ej har någon kamera. Har du ingen kamera? Nej, det är på sin riktighet. Ja, men då kan du ju inte fotografera. Korpralen, vi måste vara på vår vakt här. Det här är en hal typ. Fruktansvärt hal. Han försöker prata bort oss. Jag tror att vi blir tvungna att ta i med hårdhandskarna. Erkänn! Ja, far Junkan. Vad vill far Junkan jag ska erkänna? Det finns en hel del att välja på. Erkänn att han är spion! Allt utom det, far Junkan, för det är nämligen inte. Min bäste herre. Vi ska nog få honom att krokna. Korpral Jensen, ta fram sanningsvätskan. Nej, den ska vi ju ha på fredag. Ta fram flaskan, säger jag. Likten, fram. Nej, men vad är det här för någonting? Häll på ordentligt. Här måste supas rejält om det ska erkännas. Jaha, min bäste herre. Tjofaderittan, som man säger. Tyvärr, far Junkan. Det strider mot en av mina allra heligaste principer. Hörde han inte vad han sa? Tjofaderittan? Far Junkan, jag lovar att min moder aldrig smakar starkare dryck än citronil. Glöm morsan. Botten upp, det är en order. Alltså, var det en order? Det kunde väl far Junkan ha sagt mig en gång. Tjofaderittan. Tjofaderittan! Jag tror inte jag ska ha mig nu. Det är en order. Ja, då var det jag tjofaderittan. Tjofaderittan! Nej, men jag hinner ju inte med här. Tjofaderittan! Ja! Då är det kanske dags för oss båda att börja tala svin. Hur vore det med en liten order till från Junkan? Bra idé! Tjofaderittan!
gott det. Uppfriskande. Ja, 1940 är bra årgång. Fyllig och fruktig. Ska ju vara en liten år där till. Med största hjärna, från Junkan. Tjofaritan! Trevligt ställe det här! Ja, jag trivs här. Går ni ofta hit? Ingår denna fråga i förhöret? Icke, sa Nicke. Förhöret tar vi sen. Nu ska jag ha lite trevligt här. Hovmästaren kan jag få besvär av lite påfyllning. Men fan, Jungon, kan vi inte spara, spara lite? Spara, spara! Vet du vad du är? En lite gnetig tråkmåns! Ja, tråkmåns! Påfyllning! Tjofaritan! Fan, Junkan, jag behöver... Jag behöver jag mer! Drömt om att bli spion. Det måste vara ett underbart yrke. Man får resa och krig i världen och se sig och krig. Ska inte vi ha en liten till en knarkare nu? Det är en orden! Det är en orden! Tjofan är dit här! Jordens dragningskraft! Jag seger som Einstein. Vi lyder alla under fysikens lagar. Säg du, Fabian, vad det var bekvämt här. Oh, ja, de där stolarna, de var så hårda och räliga. Olle, från det ena till det andra. Är det inte något som vi har glömt? Du har rätt. Vi har glömt flaskan. Yes it! Nej, det var en annan sak som jag tänkte på. Ja. Finns det något annat att tänka på? Förhör! Du skulle ju få höra mig. Förhör! Du har rätt. Jag får inte killa mig, inte killa. Du har rätt. Jag får inte killa mig, jag får inte killa mig. Till ordningen. Ja, tack. Fabian! Nu frågar jag dig! Nej, men hovmästaren tittar på Fabian. Det här är vad jag kallar en soldat. Nerv av stål! Hörde, nu går du och häller upp en rejäl janare. Annars får aldrig Fabian att erkänna. Vad var det du skulle erkänna? Det har jag glömt. Vad var det jag skulle få höra Fabian om? Men fan, Jungon, skulle jag fråga honom om han var spion? Rätt! Är du spion? Nej. Nej, så var det saken klar. Förhöret var avslut. Det här måste vi fira. Nu går ju er upp en rejäl jätterackabajsare och köper hit andra flaskan. Nej, inte den också! Nej, men där är det ju Fabian! Jag fick allt med prickarna!
som man inte får. Min tråd man gick som min gick av. Fabian och Fabian. Nu ser jag fan med dubbel. Jag visste hela tiden att han var spion. Jag såg det på prickarna. Lilla modersvea på markan. Vår blir en vårdag, en strålande fest hos lilla modersvea på markan. Jag sett dessa grabbar med leende stor när jag med min slev deras soppa fyllt på. Den bjuder på allt vad ett kök kan förmå. Jo, svea! Vilken svea! Jo, svea! Vilken svea! Jo, lilla modersvea på markan. Snack mest om tjejer, jo tack. Har du lilla Svea på markan? Jag visst, jag har motstått en kärleksattack. Oj, lilla Svea på markan. Jag visst, jag har stått här i hela mitt liv och sett svensk soldat liv från mitt perspektiv. Så vem tror ni känner sig mest exklusiv? Jo, Svea! Jo, Svea! Vilken Svea! Jo, lilla moder Svea på markan. Vem älskas av alla för hon är unik? Jo, lilla moder Svea på markan. Vem kokar jäm soppa på en liten spik? Jo, lilla moder Svea på markan. Hon är våran trygghet, hon känner sin plikt. Det finns ingen risk att vi ökar i vikt. Det finns många Sveor, men den som är bäst är Svea. Vilken Svea? Jo, Svea. Jo, lilla moder Svea på markan. Svea, du är som en mor för oss. En ängel, du är som en fyr
som lyser oss med vår seglats över livets stormiga oceaner. Du pratar. Nej, Svea, det är sant. I förra kriget så hade de Florence Nightingale. Vi har dig, Svea, inte sant? Jo, visst. Oj, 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 säg ingenting, jag vet. Vadå? Mölle. Du har så varit i Mölle. Ja, nej. Jaså, ja, det ser så ut. Vi har problem, Svea. Jaså, vadå för problem? Det är farsans båt, motorn har skurit. Oj, oj, oj. Ja, men nu ska det då gå med transporten. Ja, det går inte alls, vi måste ha en ny motor. Vad går den sån på? Ja, vad kostar en sån? Du, Bom, kan inte du ställa dig där borta och torka disken en stund lite? För ja, det är allvarliga saker det här. Du ska inte vara med här då? Nej, inte nu. Ja, den kostade 1500 bagis minst. Oh, då räcker nog inte mina sparpengar. Får vi se här vad vi har. 100, 110, 115 i alla fall då. 115 kronor och 27 öre. Vi får helt enkelt ställa in transporten. Jag kommer aldrig på frågan. Ja, jo, jag ska stå där. Vi kanske skulle kunna ordna en insamling. Nej, vi hinner inte. Hur mycket var det ni sa att ni behövde? Ja, jag ska vara tyst med. Tyst med dig nu, Bom. Det är allvar det här. Här står ju 58 personer på stranden i Galileo och väntar på att få komma till Sverige. Ja, jag tillåter mig upprepa min fråga. Hur mycket behöver ni? Hur mycket behöver ni? Vi behöver mer pengar än vad du någonsin har sett. Kära lilla Svea, vad tror du det här är för någonting? Titta här. Jag tittar allesammans. 100, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15, ni sa. 13, 14, 15, 1500. Räcker det, Svea? Fabian, vad är detta? Pengar! Kosing, kluring, 1500 riksdaler! Var har du fått så mycket pengar ifrån? Mitt herrskap, det tror jag knappast har undgått er att jag under den senaste tiden har ägnat en stor del av min fritid åt en tämligen lukrativ affärsverksamhet. Och har en liten kråka där. Ja, ska jag hjälpa här? Jag får inte gå, ni får fräsa, det är bäst att fräsa. Vi kan inte ha det så. Men jag trodde att det var grisar du hade ägnat dig åt. Ja, grisar, ja. Men Fabian. Ja. Ja, men det är ju dina pengar. Vad ska jag med dem till? Jag har ju mina 75 öre om dagen från kronan. Menar du verkligen? Det är för sin riktighet. Det vore väl fiffigt om jag kunde använda mina nassepengar till att låta folk slippa nassa. Fabian, det är min pengar! Oh, hej! Wow, hej! Wow, hej! Wow, hej! Men jag förstår ändå inte riktigt hur det här har gått till. Ja, kalla det Booms list. Jaha, där satt ni och trodde att Bom bara var en snöd och girig affärsman. Men det sa jag redan från början att Bom, han är en hjälte. Och nu! Nu ska vi förflytta oss hem till översten och överstinnan. Sluta upp med detta brölande. Jäntan kommer hem när hon blir hungrig. Hon har väl för behöven varit borta förr. Det verkar precis som du inte bryr dig ett dugg om vad din dotter är. Jag bryr mig visst ett dugg om vad min dotter är. Jag har ju redan fattat ett beslut.
Har du? När då? Nu. Just precis nu. Jag vet precis vad jag behöver. Men vad behöver du? En man. En man! Men Ludde! Du har ju mig! En man som kan leta reda på flickebarnet. En man som man kan lita på. En duglig och rådlig soldat. Kort sagt, bom. Bom? Just det, bom. Bom. Överst en gallskrik. Jag har ett uppdrag åt bom. Soldat Bom står alltid till förfogande när det gäller att försvara och värna vårt älskade fosterland. Du land där våra barn en gång ska bo. Och våra fäder sova under kyrkohällen. Det där var stiligt sagt. Förbannat stiligt. Tänk ner. Hejden stam. Ja, om översen tillåter. Ja, varsågod. Ja, tack för det, tack. Bom. Ja. Jag vill att Bom ska lita reda på vår dotter. Ja, du ska inte erbjuda några svårigheter, översen. Men menar soldaten att soldaten skulle kunna hitta henne? Inga problem, överstinna. Faktum är att soldaten redan vet var Anna-Lisa, jag om jag så får kalla henne, det befinner sig. Men var? Ja, var? Ja. Ja. Jo, hon befinner sig i... Ja. Närmare bestämt. Ja, var? I Domsten. Nej! Jo, hos en släkting. En släkting, ja. I Domsten? En äldre släkting. En äldre släkting i, ja. Domsten. Ja, ja. En äldre släkting i Domsten. Herregud, hos Nils! Just det, hos, ja. Nils! Hos Nils! Nej, men av tesen är hos Nils, då är jag ju i säkra händer. Bra, utmärkt, förträffligt, och kanske jag kan få återgå till mina plikter. Boom! Jag har just fått order från generalstaben att göra en inspektionsresa till en av våra beredskapsförläggningar. Och jag har beslutat att Bom ska medfölja som min personliga assistent. Imorgon klockan 08.00 inställer sig Bom på min expedition. Inte till Mölle, väl? Just precis till Mölle. Där träffar Bom mitt i prick. Hörde han? Bom mitt i prick. Det var ju väldigt vad man var populär idag. Jo, Bom. Apropå det där brevet. Ja, överstinnan. Helt apropå det. Men, vem var det egentligen ifrån? Överstinnan, det var en hemlighet då. Det är en hemlighet nu, jag kan icke yppa den. Och därmed ber jag till likhet med vissa brev få och rekommendera mig. Ja, tack för det. Jag vill veta vem som satte sig och skrev. Vem kan mannen vara? Först så trodde jag att hon med alla brev. Sen förstod jag att det var mitt brev. Den som skrev har säkert upptäckt all min charm. Att jag är så sexy. Kanske har han sett min stora runda barm. Han skrev älskling, oh jag blev varm. Var det från löjtnants borre? Nej, det är nog för bra. Fjön är bland allt för torre. Kan ej dikta, nej vem kan det vara? Vem vet inte du, vem vet inte jag. Jag vet det kanske var från USA. Kanske från Clark Gable. Leslie Howard, Humphrey Bogart, vad vet jag. Han som skrev har sinne för klass och stil. Han vill ha fru von Spinkenbil. Inte riktigt vad jag nu ska tro. Vem kan mannen vara? Jag blir glad om inte det är Jan Guillou. Denna ovisshet ger ingen ro. Finns det ingen som kan unna mig ett svar? Är det el och farlä? Det var bättre om det vore Adolf Jahr. Tänk om brevet en funnits kvar. Ska jag igen få njuta en liv.
fransk amour. Nej, det är dags att sluta. Vad är det lilla jag går och tror? Det var säkert blott ett brev på lilla far. Nej, han skriver aldrig. Det är trist att inte brevet det finns kvar. Men nu vet jag att jag jagar en av en underbar massa män. Tänk att jag tycker inte riktigt att jag känner igen Boom sen vi kom hit till Mölle. Alltså, hur menar löjtnanten? Jag vet inte. Jag tycker Boom har varit liksom lite annorlunda. Lite frånvarande. Drömmande på något sätt. Är löjtnanten missnöjd med mig? Nej, nej. Nej, jag bara undrar vad det är med Boom. Ja. Har han gått och blivit förälskad? Oh, ja, nej. Nej då. Det är ingenting att skämmas med Boom. Det är sånt som händer oss karlar. Vi har inte bara karlar. Nej, för all del. Men det är värst för oss karlar. Jag säger inte det, löjtnanten. Särskilt soldater. Och framförallt i beredskapstider. Så löjtnanten är kanske också förälskad. Oss karlar emellan. Det är jag. Djupt förälskad. Säg mig min sköna, får jag lov bjuda till dans vid glädjens håg. Hur min gudinna ska bli ett svärmeri. Ni tar mitt hjärta helt med storm. Säg är det er granna uniform som gör det så svårt för mig att säga nej. Ett löjt hjärta råkar ljus och lätt i mig. Det börjar med en blick och med en kyss på hand. I en viner vals för sväva par om en par. Det är någonting som hör ihop med varje sann frisör. Månen verkar glad. Stjärnorna står som på parad. Jag vet vad sanningen är. Jag är kär. Jag inför den belägringen kapitulerar fienden. Ja, till er fånge är låga.
här ser bra ut. Löjtnanten, jag vill att löjtnanten ska träffa min nya kalfaktor. Då vill jag också att översten ska träffa min. Boom! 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 Ja. Nej, men vad fan är det här? Ha? Anna-Lisa, mitt barn! Mamma! Anna-Lisa! Anna-Lisa! Men vad fan är det här? Ni fattar ingenting. Nej, men det har du aldrig gjort, lilla gubbe. Men översen, det hela, det är klart som korvspad. Det börjar med att löjtnant Sporre gav mig uppdrag att överlämna ett brev till fröken Anna-Lisa i överstens dotter. Och när jag besökte henne samma kväll så tänkte jag att om jag överlämnar det på den här översen. Sluta pladdra. Säg mig bara en sak. Vad stod det i brevet? Ja, vad stod det i brevet? Ja, vad stod det i brevet, ja. Ja, ja, ett ögonblick. Läs här nu, fru Hörn! Men läs! Herregud! Nu äter soldaten brev igen! Kära vänner, det var allt blev och lilla saga slut. Nej, men är det redan slut? Jo, det är det absolut. Ja, men sen, gick det sen? Ja, ni förstår väl, jag är spänd. Jo, det blev en happy end. Anna-Lisa, hon blev min lilla fru. Löjtnantinna, det är min titel nu. Och dimma, bom, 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 regimentets toppsoldat som såg till att det blev resultat. Fabian, bom, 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 världens vackraste soldat. Alla sväng och unga sängkamrat. Här. Boom! Boom! Ah. Boom! Nej, lägg ifrån dig den där. Det går tyvärr inte, översten, för jag har lovat att lönta spåret. Lägg bort den, har jag sagt. Det är en order. Nej, överste, det är en sko. Ja, då är det väl en order då, ja. Soldat! Fan, jag boom! Ja. Och kunglig majestätsväktar! Om uppdrag av överbefälhavaren! Nej! Utnämner jag här min soldat Bom till vicekorpral i den svenska armén! Ja! Champagne! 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 Åh, vad passande just på detta tillfälle! Champagne! Skål, Bom! Är det en order? Det är en order! I så fall, Bom! Nej, vice soldat Bom! Nej, vice korpral Bom! Får anmäla att han önskar skåla med alla här närvarande. Ingen nämn och ingen glöm. Tjofadelita! Det är Bom 1945. Och avlagd upplarna som fick resa hem. Här var Bom, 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 världens sista sekundrad som klev ur sin kungliga fordrag. Och var skön och slippa vara kör och militant. Aj, aj, nu så blir jag en helt vanlig tant. We'll be right back.
Detta program sponsras av Sweferi och av Ramlösa.